And we're going down there. Is that very far? Oh no, it's just around midnight. Just around midnight, then we take that one. Yep. And it should be a cave here. Yeah. But I have not that time. Yeah. Eller så huvja. Det står, ser du massa stormar här? Ja, 74. Vad ska jag vakta ingången här? Ja. Ja. Men de är inte fast eller? Ja. Ja, vi är här där man är. Ja, en liten bit, men inte mycket. Det skulle vara längst in, va? Ja. This is really scary. Jag behöver solen och sen. Vi hittar en Christer. Självklart. Ska vi ta med den ut till Christer? Ja, det kan vi göra. Ja. Ja. Nu kommer vi visa. Det finns sådana visare. Det är huvudet där. Jag har 17 kameror av mig själv. Ljus för lanker. Det är det, va? Det tycker jag är så roligt.